Sår med Nille. Tjenare, Toppen med Nille. Jaha, det är mitt nya nickname. Tjenare och välkomna in till Stardew Valley ihop med Matilda och Marcus. Hej. Hej. Hej, hej. Idag så kommer det hända något magiskt, hoppas vi. Alltså, nej. Nej. Men det kommer hända, alltså det andra magiska kommer hända. Okej. Okay. Jag måste bara upp till tåget. Alltså, skit i strandgrejen, jag kan inte fria riktigt än för den gubben är inte där när Night Market är där. Oh, aha, okej. Okay. Så nu ska vi upp till Train Station istället för Harvey sa att han hade en överraskning till mig. För i förra avsnittet så fick jag ju 100 000 000 kärlek med honom. Ja, just det. 100 000 miljoner. Jag fick så här achievement med så här best friend och grejer. Och... Ni var ju smarta. Vad är du på väg till? Nej, jag tog en liten detour. Det är lugnt. Chill. Jag ska till tågstationen nu, så vi alla är från katsen här. Ja. Okej, stå kvar där. Och då ska vi poppa upp din skärm där. Så. Ja, men du gick upp ändå. Ja, nu... Vänta. Är du... Okej. Ja, hon har redan gått upp. Springer fort. There you are! Just in time! Ni lär inte på den här katten. Nej. Vi kan leka med dig. Ja. Look, here it comes! Vadå? Va? Vadå för något? Ett tåg? Kommer... Va? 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 Det där är ju inte där på era skärm. Landa inte på mig! Ah! Jag står ju här. Fan vad kul. Vänta! Marcello's Balloon Rentals at your service. Va? De är skitbra, jag kan rekommendera dem. Jag åkte hit. jag ska också åka. It's all yours for 2 hours. Men vad ska du åka saloon. Han vill bara gå till baren liksom under tiden. Ja. För att låna hans ballon. I saw that in the paper for these balloon rides and I knew I had to surprise you with one! Harvey! Det är klart du ska ut och rida ju. Ja, klart jag ska, ja, vi... klart jag ska åka ballongen. Ja, vi hänger med, vi sitter där nu. Det var väldigt nära. Okej, nu är vi alla 4 här. Åh nej, åk inte ut! Så jävla oschysst. Fan. Jävla oschysst. Han är bara lite rädd för höjden. Men ska han åka ballong med dig i 2 timmar nu? Jag vet inte. Jävlar, så högt kan inte vi gå. Va? Han är asrädd, nej, lille stackaren. Vad skulle han dit göra då? Jag vet inte hur man kör en ballong, så jag kommer ju... Alltså, vi kommer ju fastna här uppe. Ofta den andra snubben inte är med. Han lämnar. Och den ballongen ser fan ganska rent patchad ut. Alltså. Ja, det är riktigt röten ballong. Nej, han ger mig kram! Nej! We're up so high! I wanted to impress you with this, but look at me! I'm a trembling coward! Åh... You've got more than enough courage to make up for me, Akali. That's a part of why I like you. Det här har han ju räknat ut sen gammalt, alltså. Okay, I'm going to open my eyes and look down. Don't let go of my hand. Absolut. Jag kan lugna sig. Han tar lugn. I think I can do it now. Vadå? Ja, sitta i en ballong. Ja. Ja, nu kommer fåglarna. Ja, nej. V-shapes. Ja, nej, de kommer skita på oss. Eller paja ballongen. Aha, ja, ännu värre. Ballongen ramlade pajade och sådana bird. Ja, oh, det är inte första gången det har varit lite kärleksturteduvor där uppe. Alltså. Nej. Hey, this is incredible. I think I can see Mayor Lewis standing in the town square. Åh, synd att vi inte får se det. Ska det vara så att vi kanske ska smyga dit? Oh dear, our time is almost up. Bra, för det börjar bli sent nu, Harvey. Akali, we've known each other for a while now. And I... Vadå?
Vill du bli tillsammans med mig? Det står ju redan boyfriend bredvid ditt namn. Vita sig. Oj då. Var det där? Är det en kyss? Är det? Kyssan dig. Är det där en kyss? Det här är ju familjekanal. Whoops, our time was done. Our time was up half an hour ago. We get better touchdown. Ja, oh, jo. Oh, nej, är han grinig nu, han som gick på pubben? Ja, det är han säkert. Men inte vet jag, för jag har inte träffat honom. Han är inte kvar här, alltså. Inte ett spår av Harvey heller. Men det var ju trevligt. Nej, ingen var kvar uppe. Nu, jag tror att Night Market kommer över imorgon. Så det betyder... Det betyder... Sista kaffen, då? Att, ja, det är sista kaffen. Och så betyder det också att jag kan fria till Harvey imorgon. Då kanske det blir lite Latch och Laiban imorgon också då. Ja, det blir mitt avsnitt här. Ja, ja, precis. Ja, vi har inte sett mycket av min sida, men jag har flörtat med Harvey flera år nu, grabbar. Flörtat med Harvey och fiskat, det har du lyckats göra jävligt bra. Ja, jag åker dock till fel stationen. Men det är dags att gå och lägga sig, boys and girls. Men vi måste hämta en kaffe. Ja, exakt. Vi måste hämta kaffen. Den är gratis. Det är ju för fan gratis kaffe. Men vad kostar den då? 200 spänn? Ja, det är Harvey. Harvey. Nej, 300. Okej, okay, men nu är 300 spänn för en gratis kaffe. Ja, nu är klockan 12. Ja, men även om det var panik så hade vi kunnat bara teleportera oss. Ja, exakt. Oh, den och då hade vi fortfarande tjänat 50 spänn. Tänkte ju inte jag på. Vi måste köpa tavlan också. Ja, gå och köp tavlan. Gå och köp tavlan, du. Okej då. Halv ett. Nu är det bråttom. Var det fin tavla? Ja, skitfin tavla. Vad fan kostar den? Bra. Flera tusen? Ingenting. Ja, några tusen. Slänger du flera tusen på en tavla, jävel? Du, vi har köpt tre tavlor nu från den här festivalen. Jag vet inte om du märkte det. Nej. Visste inte du det? Det hade 15 000 när vi kom dit första gången. Ja, precis. Men jag tänkte inte att de skulle kosta så där mycket. Bara för tavla 50 spänn. Tavla 5 000, det är ju en jävla skillnad. Ja, men de var värda priset. Ja, då får vi sälja ost. Och fisk. Ja, fast vi måste äta ost. Vi måste äta all ost, Toffe, när vi ska gå ner i grottan. Så. Moment 22. Jag går och lägger mig i ditt hus. Jag går också och lägger mig i ditt hus. Toppen är den som ligga inte ensam. Sover i. Åh, nu kan jag fria till Harvey då. Fan, skynda menyn för fan. Jag ska fan sålde en sån frukt. Jag gör ju mat av dem. Matilda. Eller Duche som bara säljer frukt. Eller? Hon är till sig. För kollar du på som att du ska gifta dig med Matilda. Okej, okay, då jag preppar vi. Jag gifter mig då! Bröllop. Jag ska gifta mig idag, Hej, jag har fan ett brev. I would like you to give you some information about an upcoming event. The Feast of the Winter Star. It's a time for the community to come together and think back on all the good fortune we had this year. A favorite tradition is the secret gift exchange, where everyone in this town is randomly assigned to someone else. On the day of the festival, everyone brings a gift for their secret friend and surprise them with something special. This year, your secret friend is... Aha. George. Yes. Jag vet inte ens vem det är. Nej, vad fan är Yes? Yes har jag ändå hört talas om. George är väl bartenden, tror jag. George bartenden? Don't tell anyone. The feast will take place on the 25th. Vänta, jag tror att han är här idag. Ja, jag tror att... snubben jag letar efter. Dried starfish. Det är inte vad jag letar efter. Men det... Ska du köpa inte de här något de du vill ha? Jag tror vi har en sån. Här ska en snubbe vistas. Okej. Okay. Enligt mina uppgifter. Och den snubben, jag har snackat med honom innan. Och han sa, du är inte redo för mig än. Och jag tror att jag är redo för honom nu. Men problemet är att jag inte riktigt är redo än. Men Matilda. Vårat staket är paj. Va? Ja, vänta, va? Staketet har gått sönder. Ja, jo, staketet går sönder efter ett tag, ja. Precis. Det är därför man ska göra järnstaket. Nu kommer jag fiska istället för att jag fiskar ilsket. Men vadå, så du hittar inte din snubbe där nere?
Nej, jag kan inte kolla upp pris nu för då kommer jag tappa ur det här fönstret och grejer. Så det Ja, men jag kan muta ditt fönster om du ska göra någon grej. Muta mitt fönster. Tack så mycket. Se till när det är mutat. Det är mut. Okej. Ja, okej, gott. Ja. Okej. Secret, secret. Ja, det är fan synd att de inte kan se det här. Ja, vad är det här? Du kan sätta igång min skärm. Ska vi poppa den? Så de vet hur vi skrattar. Det var den där vi såg. Så det så. Ja. Okej. Det där är John i bakgrunden. Och så är det ett får, om ni undrar. Vad det är. Är det John? John, ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad fan ska jag göra? Här är alla bara tre tavlor, Tove. Jag måste gå in och kolla på tavlorna. Nu är Pam. Ja, har du en Pam? Det är en Pam här. Ska jag få en tavla, eller? Nej, du ska inte få en jävla tavla. Nej, men vad vrång då? Kan jag kika det på du ska tavla? Få är ett extremt fint vin. Åh, ska jag smaka vin? Ja, och den har en är faktiskt ett vin. Oh, det är faktiskt riktigt vin. Fruktvin. Ja. Det här är några fina tavlor. Jag ska flytta dem lite där. Om inte ligger. Precis. Kolla, nu har varit ett disco. Åh, oh, jävlar, disco, aha, aha, I like it. Fick minus en speed igen. Var det inte du som drack öl i grotta? Jag sprang ner i grotta och drack öl. Ja, men smög undan och tog en liten pilsner. Okej, det måste regna, med andra ord så får det inte vara. Åh, du får vänta till våren. Det kan ju inte regna på vind, det regnar ju idag, fast det är ju i form av snö liksom. Jo, precis, precis. Det står, det. Han apparerar inte during winter. Sämst. Vart inget bra, men du fick åka luftballong i alla fall. Ja, jag fick ju åka luftballong i alla fall. Så jag fick ju hälften av kakan alltså, men... Och våra stängsel också nu. Ska vi göra nytt stängsel då kanske? Ska vi ha lite gårdsdag idag? Kan vi göra en stängsel? Ja, det kan vi. Iron bars. Har någon inte matat de här hönorna för de är grumpy? Jag har inte matat några hönor. Vi matade väl dem igår? Ja, de har nog inte fått mat på länge. Jo, men Matilda var inne där igår. Nej. Jo. Det var i förrgår. Var det förrgår? Därför är grumpy. Oj. Men ska vi göra lite... vi kan göra stenmurar och järnstaket. Ja. För det kanske är bra då. Det är nog skitbra. Vart fan har all sten tagit vägen? Vi har 67 sten kvar. Vi hade fan över 1000 sist jag tittade i den lådan. Jag har 58. Ja, vi har lagt dem på våra... du vet, våra slangbäller, ja. Just det, ja, ta ut allt härifrån. Jäklar, jag har ingenting på min. Hur gör man för att ta ut dem då ur slangbällan? Högerklick. Vänta, så ska vi... Så. Pang, pang. Nu börjar det likna något. Nu har vi lite mer sten. Fan, så mycket grejer i inventoriet. Vad är geodkistan? Är det längst bort? Nej, den här. Den är det. Den lär ju vara tom nu, men... just jag ska hämta lite iron bars... Hur många staket har vi som går sönder då? Eller går alla sönder liksom? Bara sådär. Efter ett tag går alla sönder. Alla går sönder. Ja, men då gör vi så här. Just nu. Vadå just nu? Ja, men jag tänkte om det är för att kossorna går på dem. Det går att crafta järnstaket. Ja, det är som inte går sönder. Det är exakt det vi håller på med. Eller jag håller på med. Oj, det vet jag inte om de går sönder. Faktiskt. Nej, men det jag frågar är, varför går staketen sönder? Är det för att kossorna är på dem? Eller går de bara sönder för att de kan gå sönder? De bara decayar. Ja, okej. Okay. Det regnar och så bara, de bara nej. Men då gör jag ordning lite så att vi får ordentliga murar här. Men det var svinbilligt. Vad fan, sailor's cap? Ja, men det är en iron bar. För 10 stycken fences. Så det är svinbilligt så sätt. Åh, jävlar, okej. Okay.
Men Sailor-mössan fick väl Matilda när hon pratade med Willy sist? Ja, fick jag. Nej, jag var nyfiken. Den såg ju cool. Jag har ju fått den här blåa. Det var någon anledning. Jag kommer inte ihåg varför. Men du lämnade väl in en bläckfisk till han? Lämnar du in en bläckfisk till Willy utan att säga till honom? Nej, jag var där. Hur gör jag för att ta kommer bort? Inte ihåg. Alltså, inspelningen kommer nog ihåg bättre än vad jag gör. Alltså, det... Oh, men hur tar man bort trästaket? Måste jag ha en träyxa i handen? Ja, du måste ha en yxa bara. En träyxa? Ja, men alltså, yxa för trä. En järnyxa menar du? Ja. Så jävla virrigt. Ja, jag får väl hämta en jävla yxa då. Nej, en järnyxa. En järnyxa. Bug meat, är det någon som behöver det? Eller? Ja, bete. Vart ska jag lägga det? Fiskelådan? Fiskelådan, ja. Bunk, bunk. Slime, är det någon som behöver det? Det vet jag inte. Nej, det låg här. Så. Jävla konstigt var att bygga mur. Så. Du måste bygga en öppning också, by the way. Ja, du måste ju bygga ett fens. Nu har du byggt två murar, bara. Det är ju järnfences jag har byggt. Det är ju ingen gate. Nej. Ah. Ska vi ha järn eller ska vi ha mur? Du får ju välja en av inte ha båda. Ja, men vad fan, det här vart ju inte alls. Okej, nej, då kör vi ju järnstaket alltihop såklart. Det var ju så jädra billigt. Men vi har ingen gate. Vi hade ju kunnat köra mur på något ställe, men ja. Ja, för design skulle det såg ganska fint ut. Men vi måste ha gates då. Då får vi köra trägates i alla fall. Finns det inga andra gates? Nej, inte vad jag kunde bygga nu i alla fall. Så det var ju lite surt. Jag tror att Marcus har nog det mest avancerade... Eller nej! Ja, jag tänkte det för att han smälter på saker, men... Toffe, du har ju minat mest, så du borde ju mest recept egentligen. Ja, men jag har den inte i alla fall. Nej, jag har ingen. Ja, vi kör. Ja, jag har den inte, för jag har fiskar bara. Men det verkar ju som gatesen faktiskt inte går sönder. För att om vi kollar där nere, det enda som inte gått sönder är gatesen. Ja, oh, så det kanske bara finns trägates. Kanske. Ja, men jag satt, det ser ju perfekt i järn, kan jag inte med. Ja. Ah, ja, det får vara så. Så. Aja. Så tar vi lite gates. Där. Tjusigt. Jag vill ha ett större kosthus. Ja. Hade du inte köpt tavlor för alla pengar vi hade så kunde vi ha köpt ett kosthus. Jag köpte bara två tavlor. Vi kan lägga in all den här kisen och få typ så här 20 000 spänn. Eller så kan vi gå ner i gruvan en gång. Ja, det är antingen eller. Gruvan är ju ganska tänkt. Det är som är lite problemet. Det är ju rätt lätt att gå i gruvan. Ja, vi behöver ju producera mängder av nedgångar. Och jag tror inte vi har så mycket. Vad är det för den då? Nedgång. 99 sten för en nedgång. Okej, så det är egentligen bara farma sten ett tag då? Ja, exakt. Och med matsituationen så vi kan ju göra fried eggs som har lite bättre, i alla fall dubbelt så bättre än det du åt innan. Men det har fortfarande jättebra. Nej, men alltså... Men ostarna sa du fick fullt liv på en gång, eller? Ostarna har... De bästa ostarna har 225 energi och 101 health. Ja, för så dem. Ja, exakt. Det är nästan till varenda ung du äter, de kommer att få fullt. Hallå! För att gifta mig måste jag uppgradera mitt hus. Ja, det är klart du måste. Ja, det har du stel. Så jag kan måste kämpa på att uppgradera mitt hus ju. Ja. Det kostar ju bara 10 000 spänn. Du behöver bara sälja typ en fisk. Jag säljer av så mycket fisk. Behöver vi en squid, Toffe? Tror inte det. Nu ryker allt i lådorna här. Men alltså 100 i... Eller ja, i och för sig. De jag käkade sist vi var nere, de hade 30 energi och 13 i hälsa. Så är den 100 i hälsa, är den 10 gånger bättre. Så det är ju bra liksom.
Ja, det är skitbra. Det är och de lite sämre sådana här, även de är ju 56 och 125. Ja, jo, men det är ju stor skillnad så sett. Men då är det sten som gäller då. Ja, vi ska as mycket sten. Ja, då gör vi så här. Då kommer jag hugga sten i off-cam ett tag. Så hörs vi i nästa avsnitt av Stardew Valley ihop med Marcus och Matilda. Tack att ni var med. Och tack för att ni har tittat också. Jajamän, missa inte att prenumerera. Toffe, innan du avslutar. Ja. Jag fick precis en Iridium bar av skräpmaskinen. Åh. Den är en ren Iridium bar. Det är helt sjukt. Lägg den i kopieringen. Jag kan inte kopiera Iridium. Eller kan jag kopiera Iridium bars kanske? Okej, vi måste testa in detta innan du stänger av. Okej, vänta. Jag tar en Iridium bar. För i sådana fall är ju den där maskinen golden alltså. Nej, det går inte. Det måste vara en gem. Det kan inte vara en resource. Damn it. Ja, vet ni hur man gör för att kopiera Iridium bars? Säg till. Och utan fusk då såklart. Inget tråkfusk. Annars så säger jag tack och adjö för den här dagen. Så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!